Världens slöaste mat. Det finns ingen ström. Så, nu har vi förstärkning av en 47 hästar Skoda diesel pickup. Ska vi starta nu? Fan, det går som en klocka, fan. Jävla skit. Det finns ingen dörr alltså. Nej, fiket då. Ah! Nej, det är som är fiket. Ettan! Tvåan! Trean! Jag har nästa fot! Var det? Fyran! Juhu! Kränga som ett jävla hasse! Oh, max droppning! Dra ett bromsar då! Det var dåligt! Och koka gör den också! Vi måste... Det var lite bromsen. Det var lite spännande. Vitt. Nej, där måste jag förändra någonting. Det var en jävligt het motor. Jävligt ruket blev det. Jag tror den nu tänder du. Vägrar att dö. Nej, nu måste jag flyna granning. Vad har vi fixat i den här nu då? Ja, vi är sexa. Nu sitter fint i. Ska bara resten fixas. Det är typ mycket kvar, men ja. Det får gå. Passar fint.